Idag så dricker vi Perto Allebrunn Instant Brut, som är Perto Allebrunns instegschampagne. Det är en 100% Chardonnay där druvorna kommer från Cramant, Lemonil och Auger. Den har legat på gästen i 5 års tid. Så att, den buteljerades i juni 2011 och sen så är den här degogerad i juni 2016. Jag tycker att det här är en kanonbra Blanc de Blanc som passar väldigt bra till lite lättare skaldjur. Kanske till och med lite skark och lättare ostar. Den har en doft av vita blommor. Vi har citrus, vi har lite gröna äpplen och även lite tropiska frukter. Smaken på den här är väldigt torr. Vi har en dosage på 5 gram, vilket känns väldigt saliverande. Vi får även in mycket toner av citrus. Eftersmaken är lång, lite grann grape i avslutningen. Så att det är en champagne som jag verkligen rekommenderar. Den kostar 329 kronor på Systembolaget och har nummer 7667.